Ja, då var det across the years då. Klockan är 5 på morgonen. Det är andra dygnet. Jag har kommit 252 kilometer drygt. Det är kallt så in i helsike. Det är minusgrader och energibrist i kroppen och sömnbrist gör ju att man, eller jag i alla fall, fryser ju så in i helsike. Så att det är lite halvtufft. Sen är jag trött också. Jag håller på att somna nästan. Just nu känns det faktiskt lite bättre, så att jag hoppas att det går att släppa nu. Det går alltid upp och ner, så det är inget att hetsa upp sig över. Men det går bra. Det blir lite kort första dygnet på grund av att det regnade oavbrutet i typ 16 timmar, så att det blev lervälling. Så det gjorde att farten gick ner för alla egentligen. Placeringsmässigt så ligger jag faktiskt väldigt mycket bättre till än jag hade trott. Jag ligger 2:a nu. Håller jämna steg med ettan just nu. Sen är det 2 stycken ungefär som jobbar bakifrån nu. Vi får se vad som händer, men jag lägger ingen notis på det just nu, utan just nu så siktar jag på att göra 28 mil så att jag är garanterad det svenska rekordet. Och när jag har gjort mina 28 så ska jag titta lite grann runt omkring mig och se hur de tar sig, de andra. Men det tar vi då. Fantastisk tävling. Väldigt, väldigt väl arrangerat. De har fått slita lite här. Det var på grund av regnet. Det har fallerat en hel del för dem. Men de har gjort vad de kan. Till exempel då så fick de köpa in typ 100 meter julgransbelysning för att lysa upp några sträckor då, där det blev kortslutning i ösregnet. De har hämtat elverk och de hade tagit hit 5 mexikanska unga killar som fick skotta lera och vatten i 10 timmar, så att de gör vad de kan. Men nu kommer vi in mot varvningen här och jag lägger väl en film till sen i alla fall, så får vi se. Smile on camera.